kväll. Ja, den största svenska katastrofen i modern tid blev alltså ett faktum i natt då färjan Estonia sjönk till botten strax efter 12:30 med mer än 900 människor ombord. Och vi ska i det här programmet diskutera olyckan med representanter från regeringen och från Sjöfartsverket och bland med krisexperter och med människor som hade vänner och arbetskamrater med på båten. Det har varit nyhetssändningar hela dagen ända sedan i morse, men för er som inte haft möjlighet att följa dessa nyheter så vill jag att vi ska börja med att lämna över till dig, Lotta, och du får berätta det senaste som har hänt. Mm. Det har varit en lång dramatisk nyhetsdag det här. Och katastrofen på Östersjön i natt har krävt alltså mer än 800 människors liv. 126 namngivna personer har räddats. Det var de som tog sig i en livflott eller livbåt, tror räddningspersonal, eftersom det är 13 grader i Östersjön vid olycksplatsen. Det har alltså varit en lång väntan, inte minst för anhöriga som samlades hos rederiet i Stockholm och i Tallinn. En skräckfylld väntan för många. Olycksorsaken spekuleras det också i. Och i nyheterna får ni höra uppgifter som läckt ut efter den senaste kontrollen av fartyget så sent som igår. Där finns anmärkningar. Den värsta sjöolyckan sedan andra världskriget, och idag vajar flaggorna på halv stång också här i Sverige. Vi ses i nyheterna 19:30. Tack Lotta. Ni kommer att få möta många gäster under den här närmaste timmen. I soffan sitter de fyra första av dem och jag hälsar sjukvårdsminister Bo Könberg välkommen. Bredvid dig Anders Lindström, Sjöfolksförbundet. Och därefter Fredrik Östlund, du är lastbilschaufför. Och så har vi representant från Sjöfartsverket, Lennart Ahlberg. Välkommen. Bo Könberg, jag tänkte börja med att fråga dig. Vad har regeringen gjort idag? Regeringen har ju, vissa ledamöter av regeringen fick ju kontakt redan under natten om detta och har ju följt det mycket noga. Däribland statsministern. Sen har regeringen ju haft ett extra sammanträde idag och fattat ett beslut. På det som behövde fattas beslut om. Och det var? Det gällde nämligen att vi skulle delta i den haverikommission som ju enligt normala regler estländarna tillsätter själva. Och resultatet har ju blivit att det blir en haverikommission där Sverige och Finland också kommer att delta. Det var det formella beslutet vi har fattat idag. Planerar ni några ytterligare insatser? Ja, vi har bildat en mindre grupp av de statsråd som närmast berörs av den här frågan som har försökt att följa det här under dagens lopp. Och sen i samband med ordinarie regeringssammanträdet imorgon så får vi rapportera av det som vi har kunnat se. Jag har för min del förstås mest varit intresserad av att se hur sjukvården har kunnat klara en sån här katastrof och planeringen har fungerat eller inte. Och vad kan du säga om det nu? Kan du ha en uppfattning om det redan nu? Det är ju alltid svårt, men jag tycker att det verkar i det här fallet ganska entydigt så att man har klarat det väldigt bra. Den katastrofplanering som finns sedan länge och som ju har blivit bättre i samband med andra katastrofer har kunnat fullgöras fullt ut vad det gäller den medicinska sidan förstås. Men det som kanske är det som vi har behövt förbättra mest under de sista 10 åren har ju varit hur man tar hand om anhöriga när anhöriga har personer som omkommer så har vi blivit mycket bättre på det här med krisgruppen. Jag tycker det verkar vara ett fantastiskt jobb som har gjorts både förstås av räddningspersonal och andra men också i samband med att försöka ta hand om anhöriga. Har regeringen någon beredskap för såna här olyckor? Det finns ju beredskap förstås generellt om det händer kriser och katastrofer inom regeringen. Men Sverige är ju ett decentraliserat land där vi försöker se till att saker kan hanteras utan. Och det är ju ingen tvekan om att det som hände i natt när helikoptrar från Sverige, militära helikoptrar, gick in i ett annat land och med mera är ju ett exempel på att folk kan fatta beslut när det behövs och genomföra dem. Och det var inga problem med det som gjorde att det blev senare eller någonting sånt? Inte så vitt jag vet, utan det verkar fungeras väl. Och man har ju mycket snabbt då ifrån de katastrofmedicinska delarna här i Stockholms läns landsting kunnat ingripa där man ska. Mm. Bo Könberg, har ni någon kontakt i arbetet när det gäller hur ni organiserar er fortlöpande med den regering som ju tillträder när som helst? De kontakterna har väl varit på statsministernivå så vitt jag vet. Utan nu har vi ju då under dagens lopp bara försökt att hålla oss här forum med vad som händer och se om det fungerar. Tycker du att det är en omständighet som har gjort det här mer komplicerat? Att det faktiskt pågår ett regimskifte och här ska ni samtidigt då möta en katastrof av aldrig tidigare skådat slag? Jag tror inte det i det här fallet eftersom det är klart att det är ju samma inställning förstås både från den avgående regeringen och den tillträdande regeringen att det här ska fungera och att det finns väldigt mycket som tyder på att det fungerar
på den sida som har att göra med katastrofomhändertagandet. Lena, vi kanske ska förklara varför inte den tillträdande statsministern sitter här bredvid dig i Stockholm. Vi hade hoppats det, men... Precis, det är alltså så att Ingvar Carlsson har avböjt att vara med här ikväll av det skälet att han har en mycket god vän som fanns med på båten. Han vet inte hur det har gått för den här personen. Och även Mona Sahlin hade vänner med på båten, så hon vill inte heller vara med. De klarar inte av det här läget helt enkelt. Vi har hört nu alltså lite grann hur regeringen har lagt upp krisarbetet. Och då är det så ganska snabbt efter den här, sån här typ av olycka, så sätter debatten igång kring hur kunde detta ske. Här i soffan så sitter Freddy Östlund. Du är alltså lastbilschaufför. Du har kompisar som har funnits med på båten. Du har själv tidigare framfört här under dagen kritik som gäller hur till exempel lastning går till på den här typen av fartyg. Ja. Kan du berätta? Ja, det är dåliga sörjningar. Bland annat mycket dåliga sörjningar många gånger. Du har åkt just på den här båten, eller hur? Varit ja, med många gånger. Den här är inte bland de värsta som jag har åkt med, utan den här är bland de bättre. Så det här har jag alltid sovit väldigt lugnt. Men är den där dåliga surrningar, säger du, kan du förklara för oss som inte de fäster surrningarna i detaljer på lastbilarna som inte för mitt liv kan inbilla ska hålla för de vikterna som det är inte avsett för att fästa kättingar i, helt enkelt. Och varför gör man inte det? Ja, många lastbilar har inte lastsäkringsöglor på rätt ställen heller, utan de är inte byggda för sån här trafik som just sjötrafik då. De saknar öglor helt enkelt. Har du någon... Och de fäster dem istället då i befintliga ramdetaljer då, i kofångare till exempel, eller underkörningsskydd av aluminium. Du tillhör en av dem då som har veckopendlat här i stort sett. Ja, har du själv påpekat de här bristerna? En av två gånger i veckan. Jo, jag har påpekat det. För din kollega som sitter bredvid i Sjöfartsverket, eller? Nej, en ex-kapten som jag har seglat för tidigare. Lennart Ahlberg. Johannes Palmgren. Mm. Lennart Ahlberg, du som är på Sjöfartsverket. Borde ni inte ha koll på det här? Är inte det allvarliga anmärkningar att man fäster i delar på lastbilarna som inte är gjorda för att fästa trossar eller kättingar? Ja, det blir ju i ett sånt här läge, i den här katastrofläget, lätt att hitta orsaker. Och det är väldigt lätt att vara självkritisk. Självfallet skulle man önskat att man genom en intensivare kontroll och ett skärptare regelverk har kunnat förhindra det här. Jag är öppen för vilken orsak som kan ha sänkt det här fartyget. Jag håller inte för otroligt att det finns andra faktorer som har påverkat förloppet. Det här med lastsörjningar är en teori. Men håller du med om att det kan ligga någonting i det här att lastsörjningar faktiskt ofta är slarvigt gjorda? Självfallet, och det är också någonting som vi känner till. Och vi har under den här veckan påbörjat ett intensifierat kontrollerande av rorofartygen. Gör ni sådana här stickprov som ni kommer går ombord och tittar utan att ha använt? Det sker i samarbete med vår myndighetskollega Kustbevakningen ett fortlöpande inspektionsarbete i primärt inriktat på det farliga godset som fraktas på de här färgerna. Men vi upptäcker att där det brister, det är inte hanteringen av det farliga godset, utan det är på surrning av gods ombord i enheterna och surrning av enheter till fartyg. Och det som Freddy visar på här, det är ju en oerhörd brist att det inte finns ett krav på lastbilarna som rullar ombord att de måste ha ordentliga fästningsanordningar. Anders Lindström, Sjöfartsförbundets ordförande, du tillhör ju också en av dagens snabba kritiker. Hur reagerar du på vad du hör nu? Helt uppenbara brister, även om vi inte kan fastställa på något sätt säkert att det var det som var olycksorsaken. Jag vill heller inte uttala mig om olycksorsaken, det vet vi inte tillräckligt om ännu. Men just vad det gäller säkring av gods och säkring av lasten i lastbärarna, så framförde vi efter olyckan med Jan Hevelius till regeringen tillsammans med Transportarbetarförbundet och Statsanställdas förbund i en ganska omfattande skrivelse förslag på åtgärder, eftersom detta har varit känt en lång rad år. Och det är inte så att det finns idag någon effektiv svensk kontroll vare sig av säkringen av fordonen ombord eller av säkringen av godset i fordonen. Vi har kommit med förslag på vad man kan göra.
Ja, det har nu gått några år. Jag kan bara konstatera att ännu har ingenting gjorts. Anders Lindström, innan du fortsätter så ska jag bara säga till er som tittar, för ni undrar säkert varför det inte finns någon representant från det ansvariga rederiet här, och svaret är enkelt. De har talat om för oss att de är fullt sysselsatta med att försöka hjälpa anhöriga och klara av den typen av arbete, förmodligen långt fram in på natten. Anders Lindström, så är det inte konstigt, på något sätt upprepar sig historien. Man har hört sånt här förr. Klagomål har förekommit, ingenting görs och så smäller det. Ja. Ytterst sett så är detta politiska frågor. Det krävs alltså politiska överenskommelser. Det krävs internationella konventioner som reglerar frågorna om lastsäkring och säkring av gods. Men i avvaktan på att vi får dem så går det också att göra saker nationellt. Och det går att träffa bilaterala överenskommelser med våra grannländer om en bättre kontroll och bättre skydd. Det är inte så att Estland har samma konventioner och samma myndighetskontroll av sjöfarten som Sverige har. Sverige har en fungerande sjöfartsadministration, fungerande inspektion. Det har inte Estland idag. Vi skulle kunna ställa större krav för att få lov att trafikera Sverige med färja av detta slag. Och Könberg, vi hörde att det skulle vara ett politiskt beslut. Är det någonting som regeringen borde ha gjort någonting åt det här efter den olyckan med Jan Evrelius? Jag är inte tillräckligt insatt ju i de här sjösäkerhetsfrågorna av naturliga skäl, utan jag har ju försökt under dagen att skaffa mig mer information om det. Så utan jag förstår så har en del av de här förslagen som man har haft ju överlämnats av Sjöfartsverket för att prövas. Sen har vi ju på senare år skaffat oss möjligheter att kontrollera även andra båtar än de svenska båtarna. Anders Lindström, jag är väl tydligen överens om att Sverige ligger mycket långt fram i sjösäkerhetsfrågor för vår egen del. Sen är frågan hur man ska brösa åt med båtar som är registrerade någon annanstans. Och där gör man ju så, om jag är rätt underrättad, så att man numera prövar ungefär var fjärde båt som anländer till Sverige, även från andra länder. Sen har ju Sverige engagerat sig i att försöka bygga upp en bättre organisation av den typ som, så vitt jag förstår, Lindström efterlyser. I de baltiska länderna, så att senast häromdagen så var det ju utbildningsprogram på gång ombord på den här båten. Men de flesta av oss, förmodligen du och jag också, har åkt Finland, Sverige och sett långtradar chaufförerna köra in sina bilar. Och här hör vi att det fungerar ju inte uppenbarligen. Tycker du inte att det är skrämmande? Om det inte fungerar så är det självfallet skrämmande. Utan jag bara konstaterar att Sjöfartsverket vet nog mer än jag just ikväll om de här frågorna. Det som nu bland annat har hänt är ju att vi kommer att... Jag håller med dem som säger att vi inte ska spekulera allt för mycket om vad orsaken ligger, som ligger bakom detta. Det blir ju en haverikommission som alltid bakom de här frågorna. I det här fallet så kommer alla tre länderna ju vara med om den. Och den kommer rimligen att ge svar på en hel del av de här frågorna. Sen har ju i den träff som de tre statsministrarna nu har haft idag på eftermiddagen i Åbo, Sverige tagit initiativ till att man ska skaffa sig mycket bättre kontroll över säkerhetsfrågorna och att det förhoppningsvis ska ske tillsammans med de andra länderna. Blir Anders Lindström lugnad av detta? Ja, vi har framfört de här önskemålen nu en lång rad år och jag har sett väldigt lite hända, men låt oss hoppas att denna katastrof nu åtminstone leder till att vi kommer igång med att bygga upp överenskommelser med grannländerna. Du kanske inte har varit tillräckligt tuff i din kritik? Nej, det är möjligt. I sån här situation blir man väldigt ödmjuk och måste ju naturligtvis rannsaka om man har ropat högt nog. Och är det till och med kanske på det sättet att de som är längst ner på stegen, det vill säga lastbilschaufförerna, här har vi en, lyssnar man inte på i första rummet? Nej, det är väl naturligtvis så att man lyssnar inte i första omgången på fackliga företrädare i den här frågan. Men är det ändå inte så att man med de regler och bestämmelser och resurser som finns skulle kunna göra mer, kontrollera bättre? Det verkar vara sådana elementära saker som inte fungerar, som det här hur man surrar lastbilar. Kan man inte göra mer utan politiska beslut? Självfallet kan man göra det. Jag kan ju inte sitta och säga att vi gör allt vad vi kan i just det här fallet. Vi jobbar ju med en komplex sjösäkerhetssituation där surrning av rullande godset är en detalj. Om vi skulle sätta alla våra resurser på att kontrollera varje fartygsavgång med avseende på lastsurningar, så kanske vi skulle missa i andra avseenden. Och det kanske är så då också att, om jag går tillbaka till dig Fred, att någonstans i förlängningen så handlar det om pengar. Det ska lastas och lossas fort. Ja, det håller jag med om. Och speciellt då det här rederiet här, det
det har känts hela tiden som att de måste gå till varje pris, båtarna. Så att, och snabba, ja. Du ska köra in din lastbil och den ska gå fort som fan. Och det ska vara så tätt in till de andra bilarna som möjligt, så de ska få plats med så många som möjligt. Lastningarna. Och hur de sen ska få plats med surrningar emellan, när det kanske är så här mycket mellanrum emellan bilarna, då får du vara mer än apa om du ska få fast. Så att det, och men i och för sig, är det så många lastbilar, så då tror ju inte jag att de tar sig ingenstans i det läget heller. Så att de lastar ju riktigt om de tänker ge fan i surrningarna. Mm. Lennart Ahlberg. Ja, jag skulle gärna vilja hänga på det som Lindström sa, att en sån här katastrof självfallet leder till en översyn av regelverk och rutiner. Och jag kan dra då parallell till den händelse i Nordsjön för 2 år sedan när Scandinavian Star brann. Det ledde helt fram till ändrade rutiner vad gäller kontroll av fartygsbesättningarnas operativa förmåga att klara säkerhetsarbetet ombord. Men Lennart Ahlberg, jag blir lite tjatig på den här punkten. Du får gärna tjata. Ja, det är bra. Är det inte tragiskt att historien upprepar sig just i det här perspektivet att katastroferna måste inträffa och så korrigerar man reglerna så att det blir säkrare, och så inträffar en ny katastrof så håller det på så här. Ni får ju ändå signalerna från lastbilschauffören och andra. Varför slår man inte till hårdare? Ja, det här är tragiskt. Men om jag ska svara på din fråga så måste jag återigen gå tillbaka till det. Att vet vi de facto att det är surrningar av godset som har orsakat händelsen? När vi vet det så kan jag inrikta hela min kraft på denna fråga. Fast vi vet ju så mycket i alla fall att här är uppenbart ett missförhållande som man inte har gjort någonting åt. Om det sen har orsakat olyckan, så det är det ju ingen av oss som har påstått. Men varför gör man ingenting åt så uppenbara missförhållanden? Då kan det vara andra saker som också inte funkar och som åtgärdas först när det smäller. Mm. Ja, det låter som, för mig som utomstående låter det som ett systemfel. Ja, kan vi kalla det. Mm. Vi utbildas i detta. Vi har kontroller på det avgående godset. Vi har som jag sa ett program igång för att gå över alla hamnar, alla avgångar under en 2 veckors period. Men vi har inte möjlighet att övervaka varje fartygsavgång. Om ni sitter kvar ett tag så ska jag bara tala om att politikerna och facket gick, och i soffan så har vi nu fått besök av Marika Andersson. Du är välkommen hit. Du har erfarenheter av en liknande katastrof tidigare. Och så Björn Lagerbäck som är chefspsykolog på Sophiahemmet här i Stockholm. Om vi fortsätter att tala lite om båten så skulle jag fråga något som jag hör väldigt många människor säga idag. Nämligen, det är väl inte så konstigt att såna här båtar kantrar lätt. För de ser ju inte ut som båtar ska göra, som man själv tycker att en båt ska göra. De är höga och har just ingen köl. Är det inte så att det egentligen är någon slags konstruktionsfel på de här båtarna? Så här ska inte en båt se ut. Om man tittar på dem på en pappersritning, en profilritning, så är det den spontana reaktionen att det här kan ju inte fungera. Du får inte titta på höjden ovanför vattenytan och det lilla som är under, utan du ska koncentrera dig på var ligger vikten placerad. Och allt tungt, det bärande, styrka, maskineri, tankar, bunkeroljor, färskvatten, det ligger koncentrerat längst ner i fartyget. Ju högre upp i fartyget du kommer så blir det lättare och lättare konstruktioner. Och på en del av dem så övergår konstruktionen i lättmetallskonstruktioner. Just för att hålla den låga tyngdpunkten. Och det är den som är det intressanta. Den kan man tyvärr inte se med blotta ögat. Men det är väl väldigt känsligt ändå hur man lastar de här båtarna. Är inte det rätt uppfattat? Eftersom det är så att förskjutningar då uppenbarligen kan ställa till med väldigt mycket. Återigen, jag vill inte diskutera teorin förskjutning som orsak i detta. Nej, men vi kan göra det mer allmänt. Ja, allmänt så skulle jag vilja säga att de här färgerna har mycket god stabilitet. Vi godkänner dem inte med mindre än att de kan kränga 60 grader och ändå ha ett rätande moment som rätar upp fartyget. Vid rullningar upp till 12-15 grader upplever folk rädsla. Men vi som sjömän är vana vid rullningar och krängar upp till 35-40 grader. Och ändå är vi säkra på att fartyget rätar upp sig. Nu har det också talats om att det var en lucka öppen och att det kom in vatten. Och i det läget så måste det naturligtvis hända mycket mer. Då har du ett helt annat läge.
Det är inte så då att tekniken har sprungit iväg lite fort i människans önskan och omsorg om att kunna transportera så många som möjligt och så fort som möjligt. Det kan vara en riktig beskrivning av verkligheten, ja. Det kan vara så. Mm. Ja, Marika, du har ju alltså varit med som anhörig då i en liknande katastrof. Hur mår du idag? Nu är det alltså mer än ett och ett halvt år sedan detta hände. Hur mår du och din familj? Hur har det här förändrat ert liv? Ja, vi mår ju bättre idag i alla fall efter att min pappa han hittades efter ett halvår. Men tiden dessinnan, det var fruktansvärt. Den här oron man hade i kroppen hela tiden. Men vi ältar detta om igen, alltså fortfarande i vår familj. Mm. Jag tror att vi glömde säga att det alltså var Hevelius-katastrofen då ungefär 50 människor omkom. Vad tänkte du idag? Ja, mamma hon ringde till mig 5:45 i morse och sa att detta hade hänt. Och liksom, jag tyckte det var så fruktansvärt. Jag lider med alla anhöriga alltså. Jag vet precis allt de ska gå igenom. Du river upp dina gamla sår också? Ja, visst. Jag vill göra allt för att hjälpa dem. Mm. Men du menar att när din pappas kropp hittades så blev det i alla fall någon slags slutpunkt för att det hjälpte er att komma vidare? Ja, visst. Nu har jag ju någonstans att gå. Mm. Kan jag gå till graven och sätta blommor? Jag vet var pappa finns. Mm. Detta är kanske en svår fråga att svara på ändå, men kan du konkret säga vad var det den bästa hjälp du fick? Mer än det som du just nu talade om. Kan du peka på något särskilt? Den bästa hjälp jag fick. Det måste jag säga att massmedia var den bästa hjälp vi fick. Det får du lov att förklara. De hjälpte oss på alla sätt och vis för att det här skulle betyda någonting. För 7 människor, det var inte så mycket, de var lastbilschaufförer. Men massmedia har verkligen satt fart på detta ändå. De har haft det uppe hela tiden, det har inte glömts bort och det måste jag tacka dem för. För vi fick ju inte hjälp av någon krisgrupp. Så det tyckte vi var väldigt dåligt. Men jag hoppas det fungerar bättre nu. Jag blir förvånad för att många gånger så hör man precis tvärtom. Att det som massmedia skriver om blir tvärtom olyckliga påminnelser om det tragiska som har inträffat. Nej, jag tycker inte så. Utan jag tycker det har varit väldigt stor hjälp faktiskt för oss. Mm. För annars så hade ingenting hänt alltså. Ja, vad säger du om det, Björn Lagerbäck? Är det inte förvånande? Ja, jag är också lite förvånad för att det är ju bra, jag kan förstå Marika ur en aspekt, det vill säga att man inte tappar bort det här utan hjälper familjen fram till ett slutligt avgörande i och med att din pappa återfinns. Men jag vill vädja till massmedia ändå när det gäller den här aktuella situationen. Snälla ni, gå inte ut och intervjua dem som sörjer och ställ frågor till dem, för att man svarar på så sätt som man kanske ångrar sig efteråt, utan låt den här sorgen vara privat, för den är privat i det sammanhanget. Full respekt för era arbetsformer, att ni vill bevaka det här, men den personliga sorgen måste man få ha för sig själva och inte de här ledsna ansiktena som visas upp. Det är respekt för individen jag vädjar om, samtidigt som jag förstår under vilka omständigheter ni arbetar. Men jag måste säga det att vi fick ju vara i fred alltså, i början och så. Men jag undrar vad som hade hänt annars om inte massmedia hade tagit tag i det. Jag tror bara det hade glömts bort, faktiskt. Ja, men det är en annan aspekt att man bevakar det efteråt och ser till att det inte sjunker undan. Men just som du säger, den privata sorgen i början, den hade ni inte velat haft belyst i massmedia. Men Björn, här sitter ju, det finns ju så många olika kategorier. Här sitter två mitt emot dig som jag har kompisar på jobbet som förmodligen är döda. Hur ska de få hjälp? Hur ska de hantera sin sorg? När det gäller att ta hand om den här första fasen som vi kallar för chockfasen så behövs det egentligen inte psykologer utan det behövs medmänsklighet. Omtanke, omvårdnad, någon som är beredd att lyssna och hålla om och trösta och ställa upp och hjälpa till med praktiska åtgärder. För det är egentligen värmen, den här innerligheten, att man visar empati som är det viktiga i det här sammanhanget. Psykologerna behövs för att hjälpa dem som är stödpersoner. För de får en slags containerfunktion, de tar på sig all den här sorgen och de behöver avlastas i räddningspersonal etc.
Men sen kommer nästa fas, när man kommit igenom den här chocken, så kommer reaktionsfas och bearbetning. Det är då man behöver den terapeutiska hjälpen, när demonerna inte vill lämna en, utan man sitter fast i det här. Men vi alla, jag vädjar alltså i det här sammanhanget också till släktingar, vänner, vänd inte de här drabbade ryggen, utan sök upp, ta bara hand om dem, klappa, visa omtanke. Kom gärna upp med en kaka som ni har bakat i kaffet och ge dem, för det är vad man behöver i det här läget. Vi psykologer, vi kan hålla oss i bakgrunden, som sagt, vi kommer in längre fram. Men idag är läget öppet för medmänsklighet bland alla som känner. Är det vanligt det att man inte kommer, så att säga, att det är jobbigt, man vet inte vad man ska säga och så undviker man det? Jag har ju tyvärr människor som har drabbats av yttersta sorg där deras anförvanter har blivit mördade, och där upplever de det stora svåra, det är att bekanta vänder om ryggen. De vet inte hur de ska bemöta de här sorgedrabbade. Vad de vill ha, det är alltså medmänsklighet, uppmärksamhet, omtanke. Mm. Och jag förmodar att det var så för din del också, att när människor brydde sig om det, bara höll om det. Men man klappade. Märkte vilka som brydde sig. Ja, visst. Och det är sorgen man upptäcker, vem som är ens vänner och vem som är ens bekanta. Man har få vänner, men många bekanta. Det upptäcker man. Lennart Ahlberg och Fredrik Östlund, har ni haft tid att tänka själva över era förlorade arbetskamrater idag? Mm. Hela dagen. Ja, kort. Det har varit intensivt arbetet. Jag har nog skjutit upp det. En av cheferna och en kollega på jobbet som saknas med hustru. Mm. Det har ju varit ett bekräftande, sökande bland namn på överlevande. Mm. Ett bekräftande, var de faktiskt med på färjan? Mm. Det är det som har sysselsatt de som var närmare de som saknas. Mm. Nu har vi nog accepterat att de tyvärr är borta. Men de räknas, och det är viktigt att komma ihåg att så länge man inte har fått bekräftelse på att de är döda, så är de saknade. Och det finns fortfarande ett litet hopp, och jag tror inte man ska utsläcka det förrän man får den här bekräftelsen. Och här kommer också en svår situation längre fram, när man kanske officiellt måste acceptera. Men man kommer aldrig till slutmålet i sorgebearbetningen förrän man som Marikas familj får möjlighet att samlas omkring en jordfästning och en begravning. För det är med utgångspunkt från den situationen som man sen börjar gå åt rätt håll, det vill säga att man kan hantera sitt framtida liv. Annars kommer det så längre fram. Hur länge pågår det här krisarbetet? Hur länge behövs du för att hjälpa dem som sitter mitt emot dig nu, till exempel? Ja, det kan vara det första sorgbearbetningen kan ta upp till ett halvår, ett år. Och sen kan det, när det är nära anförvanter, ytterligare ett par år. Men jag menar, vi lär oss hantera situationen. Jag behöver inte alltid finnas där. Men man ska kunna säga att man mår dåligt och man har rätt i den här svackan. Och det kommer finnas situationer som Marika berättar om, att det händer saker som aktualiserar sorgen på nytt. Och vi män då, om jag får yttra mig på det sättet, har mycket svårare att uttrycka vår sorg. Vi måste också tillåta oss att gråta. Där avundas jag kvinnor som har fått den här uppfostran att våga uttrycka känslor. Så det är riktigt att gråta. Även en terapeut har rätt att gråta emellanåt. En grupp som säkert också behöver gråta och har rätt att gråta, det är ju räddningspersonalen som gör ett fantastiskt arbete nu och som riskerar sina liv. Jag har sett bilder hur de klättrar ner från helikopter och räddar människor. Mm. Men också för att plocka upp människor som är döda. Mm. Hur tar man hand om dem? Finns det en beredskap för deras för att ta hand om dem? För de måste rimligen också få jobbiga reaktioner. Ja, det har man lärt sig, att räddningspersonal måste man gå in och erbjuda det vi kallar för debriefing. Men det ska inte ske under pågående räddningsarbete, utan när det är avslutat. Och människor behöver hjälp och stöd, och lyckligtvis erkänner vi det idag. Vi har lärt oss väldigt mycket från Norge i samband med den stora katastrofen när vi förlorade barnen från Kista. Så vi har bättre beredskap idag än tidigare. Vi kanske är på rätt håll att våga erkänna det här med psykologiska mekanismer, att de faktiskt fungerar. Tack så länge, Björn Lagerbäck. Klockan är strax 7 och jag lämnar över till Lotta, så får vi ta del av de senaste nyheterna. 126 namngivna personer har räddats efter katastrofen på Östersjön i natt. 42 har hittats döda och 796 människor saknas fortfarande. Det var den största sjöolyckan sedan andra världskriget. Den inträffade alltså strax efter midnatt mellan Tallinn och Stockholm. Estonia sjönk snabbt och det 13-gradiga vattnet
gav inte stor chans för de som kastade sig i havet. Var det en läckande lucka som släppte in vatten? Varför stannade motorerna? Ja, frågetecknen är fler än svaren idag, men värst är ändå sorgen och förstämningen. Överlevande och anhöriga får ni möta i nyheterna. Vi följer också polisens presskonferens som just har inletts tillsammans med representanter från rederiet. Vi ses i nyheterna 19.30. Detta är alltså en extra timme där vi försöker med olika experter reda ut begreppen kring den här olyckan som alltså är den största katastrofen i modern tid här i Sverige. Vi har nya gäster i soffan. Troligen att vi börjar med att presentera dem även om inte alla riktigt har fått mikrofoner än. Och då kan jag börja här borta, Sven-Åke Hjälmroth, polismästare här i Stockholm. Du är välkommen. Och bredvid dig så sitter Anna-Greta Johansson, Statsanställningsförbund. Statstjänstemannaförbundet. Statstjänstemannaförbundet. Och då ska jag passa på att säga att det är alltså så att bland de som var ombord på den här färjan så var det ett stort antal civilt anställda poliser. Och säg också välkommen till överlevnadsexpert Hans Örnhagen, FOA. Ingvar Andersson, du hjälpte till i arbetet efter katastrofen med Scandinavian Star. Lena? Ja, jag skulle vilja börja med att fråga dig, Hans Örnhagen. Vi har hört idag att i vatten som är sådär 10-12 grader, där klarar man sig kanske högst ett par timmar. Men vad jag undrar är, människor som har räddats upp i livbåtar och räddningsflottar, hur länge kan man inte klara sig betydligt längre då? Jo, visst kan man det. Men alltihopa beror på hur man är utrustad, vad man har för klädsel, om man kan hålla sig torr till exempel, eller om man har lyckats komma in i någon av de överlevnadssäckar som finns i en del av livflottarna. På det viset kan man alltså förhindra avdunstning, som är en väldigt allvarlig faktor när det gäller avkylning där. Kommer man undan från vinden så betyder det väldigt mycket. Så att i flottar kan man klara väldigt lång tid. Speciellt om man sitter många tätt packade och kan på det viset hjälpa till att hålla värmen. Det finns alltså överlevnadssäckar i sådana här båtar? Det finns en typ av vattentät säck som ska skydda de som sitter i flottarna. Erfarenheten har visat att det är undantagsvis som flottan är torr inuti. Det är skvalpvatten så att säga som far runt. Så att det är nästan som att sitta i vatten när man kommer upp med överdelen av kroppen i alla fall ifrån vattnet. Känner du passagerarna till, tror du, att de ska använda de här? Jag har aldrig talat om att det fanns. Nej, sådana. Det finns ju inte någon genomgång motsvarande där man har för flyget till exempel före start ombord på färjorna. Men det finns besättningsmän som är fördelade till olika livbåtar och livflottar. Och tanken är att den besättningsman som är befälhavare, om man får kalla det så, på flotten eller på livbåten ska alltså instruera om det här. Va? Användning av den nödutrustning som finns och så. Det verkar inte ha varit så välorganiserat. Det verkar som folk har klamrat sig upp på de här flottarna när de finns i vattnet. Då är det inte säkert att det finns någon besättningsman med det. Och då kan det alltså vara så att här finns det säckar som människor inte vet att de ska använda för att rädda livet. Kan mycket väl vara så. Det finns instruktioner naturligtvis på olika språk och så vidare. Men det är i mörker och i en sån här situation så är det snarast troligt att mycket av den nödutrustning som finns inte kommer till användning. Tycker du att man borde på något vis ha någon bättre instruktion? Att det skulle vara som på flyget? Eller? Det verkar ju bortkastat att ha material som kan rädda liv fast folk inte vet att de räddar liv. Det kan jag naturligtvis tycka så, men frågan är om det med färger på flera tusen passagerare finns möjlighet att klara ut en instruktion före färjans avgång. Så att säga. Det kanske skulle anslås bättre vad man ska göra och en sån här olycka kommer naturligtvis att innebära att debatten kommer igång och informationen kan spridas på olika sätt, men jag tror att det är väldigt svårt att informera just i samband med fartygsavgång. Får jag bryta in helt kort på det här där och fråga, alltså, om man går tillbaka till Hevelius-olyckan till exempel så var det ju så att det var ju flest besättningsmän som klarade sig, tyder inte det på att... Ja, det är så att SOLAS, Safety of Life at Sea, det är en konvention som man har enats om. Där föreskrivs det att det ska finnas överlevnadsdräkter till besättningen. Tanken är alltså att besättningsmännen ska vara i bättre skick så att de ska kunna sköta och manövrera utrustning typ livbåtar och flottar som jag pratat om. Så att
I den olyckan där fanns ju då räddningsdräkter till besättningsmännen, medan färgpassagerarna vid den olyckan, precis som vid den här olyckan, inte hade mer än den livväst som erbjuds ombord. Och då blir det cyniska resultatet att det är de som ska räddas som räddar sig själva och resten går under i stort sett. Ja, kan man säga. En hemsk fråga som vi nog alla ställer oss idag i alla fall. Jag måste få ställa den också. Är det så att man kan, att människor kan leva nere i den här båten nu på havets botten i luftfickor? Och... Inte nu. Det är så pass lång tid sedan olyckan hände. Det finns exempel på besättningsmän som har klarat sig i luftfickor, och det var några år sedan som en besättningsman klarade sig i en luftficka i ett fartyg som välte i Helsingborgs hamn, och han räddades ut med hjälp av dykare. Men det var en olycka där hjälpen kunde komma omedelbart och där det inte var några tryck eller vattendjup eller någonting sådant. Fartyget låg så att säga hela tiden ovanför vattenytan. Så att det finns teoretiska möjligheter naturligtvis, men sjunker fartyget på 90 meter som i det här fallet, så blir trycket högt, det strömmar in mycket vatten, luftfickorna blir väldigt små. Dessutom vet vi att det är nästan omöjligt att orientera sig i ett mörkt fartyg som ligger med kraftig slagsida. Eventuellt har fartyget ju gått runt på sin väg ner, så att jag ser det som omöjligt att överleva. Det handlar bara om någon timme eller något sånt man kan leva då, eller? Ja, vattnet är ju kallt och även om det finns en luftficka så har det spolats runt ganska mycket vatten in i fartyget. Det faktum att det har gått ner snabbt tyder ju på att det har varit mycket vatten ombord fartyget. Sven-Åke Jenroth, som jag sa tidigare så hade alltså polisen ett stort antal av sina anställda ombord på den här färjan. Hur möter ni denna kris? Ja, vi fick ju tidigt i morse besked om att det fanns en stor grupp anställda från oss ombord på båten. Och vi hade då möjlighet att använda den organisation som vi har byggt upp inom polisen med ledning av erfarenheter från senare år, så att säga inåt i organisationen. Det finns alltså personer som är utbildade för att ta hand om den här typen utav händelser, anhöriga och så vidare vid svåra olyckor. Men även proffs är människor? Ja, självklart. Men det är i alla fall en bättre situation om man har proffs än om man inte har förberett sig alls. Och därför så organiseras det snabbt. Vår personal som var med på den här resan kommer från alla delar av länet. Praktiskt taget varje polisiär enhet var representerad. Och därför så organiseras det snabbt krisgrupper i alla de här polismästardistrikten och centralt i polishuset, för att i första hand ta hand om kollegor som kommer till arbetsplatsen för att arbeta, och de möts av det här budskapet att deras nära kamrater som har då arbetat ihop med och känt länge är i den här situationen. Anhöriga övrigt har vi i sammanhanget försökt ta hand om, precis som alla andra anhöriga, så att de har fått den informationen. Det låter nästan som, du beskriver det som om ni har följt en slags dagordning och allting har fungerat. Kan vi inte låta Anna-Greta Johansson, som ju också har hand om polis i form av sin fackliga funktion. Hur tycker du att det här arbetet har fungerat idag? Ja, jag var ju inne på Stockholms polisdistrikt tidigt i morse och träffade då Sven-Åke Jernroth och övriga i ledningsgruppen, i krisgruppen. Och jag kan garantera här att det här gör man som människor när man jobbar. Självklart så vet man hur man ska bete sig, och det måste man veta. Men alla de här människorna som jobbat är faktiskt berörda av vad som har inträffat. Och de gör det inte på någon rutin. De gör det inte som att det går på löpande band. Man är människa när man jobbar med de här frågorna. Och det tycker jag är oerhört viktigt att säga, att det är proffsigt gjort, men det är gjort på ett mänskligt sätt. Hur stor del av er administrativa personal var det här? Ett 70-tal personer, ja, är riktigt uppfattat. 68 ja. Som var med på konferensen. Det måste ju vara... Vi har vet att det finns 5 överlevande. Ja. Och utav medlemmarna i Statstjänstemannaförbundet inom Stockholm då, så är det 1400 medlemmar. Mm. Och vi har inte fullt 200 fackliga företrädare, och en tredjedel av dem är borta nu. Mm. Klarar ni den förlusten, Sven-Åke Jenroth? Hur ska
Hur ska det gå till? Ja, det är svårt att svara på alla frågor omedelbart. Det är ju så att jag begär inte att du ska ha ett exakt svar. Den här gruppen representerar, kan man säga, ett kvalificerat skikt inom vår administrativa personal till stöd för verksamheten. Det gör de som befattningshavare i organisationen. Men sen är de dessutom då företrädare för personalen och utvalda och tagit på sig och är på det viset en resurs som är mycket svår ersättbar, eftersom vi befinner oss i organisationen i ett skede av en mycket stor omorganisation. Det var just det som vi var nu på resa för att informeras om, diskutera och så att säga vara vår motpart i det arbetet. Så att det är oerhört svårt att ersätta dem, och det kommer att medföra för oss att vi får en svacka helt enkelt. Jag kan inte säga idag hur lång den blir och så vidare, utan det här är en mänsklig tragedi. Jag vill gärna säga, för polisens del så är det en stor katastrof i katastrofen. Eftersom först så ska vi då arbeta alla de här med det normala arbetet som poliser har i katastrofer och hemska händelser, registrera och ta emot alla samtal och allting. Och sen så ska vi då arbeta parallellt med att ta hand om alla de kollegor och naturligtvis också anstormningen utav anhöriga som kommer på, så att säga. Så det är en chocksituation, och jag har sagt förut idag, jag vill gärna upprepa det, att jag tror inte att man tar till sig, i varje fall tycker jag man märkt det, man kan ta till sig en sån här chock på en gång, utan det gör man gradvis. Och poliser är proffs och de arbetar, men upplever alltså en fruktansvärd chocksituation som kommer att sitta i och fördjupas och förvärras under lång tid. Och därför är det oerhört viktigt med att de här krisgrupperna och de här resurspersonerna som är tränade verkligen tas i anspråk från början. Ingvar Andersson, du som var med under eller efter branden på Scandinavian Star, vad har du för erfarenheter som du kan dela med dig nu till exempel till Stockholmspolisen när det gäller hur man ska hantera det här? Ja, det är mycket av det som du också var inne på tidigare, att det viktiga i begynnelsefasen är ju det här att våga sörja. Att tillåta sig att sörja, att dela sorgen. Att också kanske hitta symbolvärden som talar. Ofta får man fråga, vad ska man säga, är en vanlig fråga. Det finns ju inga ord direkt här. Och särskilt inte i början, så är det viktigt att jag som sörjande i så fall får uttrycka mig när jag känner att jag klarar av det. Och att en del av det här att leta, vad är orsaken, är ju en hjälp också att försöka hitta, ja, kan vi hitta någonting vi kan anklaga eller någonting vi kan ta på som kan vara orsaken här. Men att just plocka fram det här med att baka en kaka eller en blomma, en dikt som man tycker om att läsa. Att människor... Och då ska man inte tveka för att man till exempel skulle kunna tycka att det är fånigt. Nej, inte alls, utan visst kommer man ibland, gör man ibland bort sig så att säga, man gör dumma saker, men är det ärligt menat så känner vi det som människor, va? Att den här människan bryr sig, och även om det är lite tafatt och lite konstigt så spelar det mindre roll. Och det viktiga, kanske allra viktigaste, är att jag bara vågar vara där en liten extra stund. Jag brukar ibland säga att vi är skapade med två öron och en mun, och särskilt i de här tillfällena så kanske är den allra viktigaste kunskapen att lyssna mer än det jag ska säga. Och efter Scandinavian Star-olyckan så, nu var det en speciell olycka med det att det inte var människor från platsen, från Lysekil eller dess omkrets som hade omkommit, utan från Norge och Danmark. Men många anhöriga kom ju dit. Och vår uppgift som jag så småningom mer och mer, eller vi upptäckte den mer och mer, det var just att hjälpa människor att hitta symboler för att få sörja. I resonemang med räddningsledningen så ordnade vi små andakter på kajen. Där människor som också inte var kristna kände att här kan jag ställa upp, jag kan vara med här. Jag får en hjälp att tolka det här, va? En hjälp att sörja. Jag skulle vilja fråga dig faktiskt, är det så självklart för alla människor att i det här läget vända sig till präster och till kyrkan och vara med på andakter? Nej, det tror jag egentligen inte att det är. Men det är väl så att
kyrkan och vårt samhälle har ändå de här kristna, så kallade kristna värderingarna som ligger i botten. Och det är få andra saker som man plockar fram i såna här stunder med just att sorgen finns där i den kristna tolkningen då. Och just våra kyrkor och de lokalerna är ju ofta minnesstunder och sånt där betyder väldigt mycket då att få lov att vara med. Och vi hade ju de här andakterna på kajen mitt bland de som jobbade där för att också de som var med i räddningsstyrkan skulle få känna att jag är med och sörjer mig ihop med de anhöriga. Och det har ju fått oerhört mycket positiv respons på efteråt. Även av sådana som sa att jag är inte kristen, men... Och det finns ingen risk att det här slår tillbaka liksom åt det andra hållet, att man tycker att plötsligt så uppenbarar sig saker och präster som man inte ser till vardags och att det kan skapa irritation och motstånd istället. Jo, och det tror jag att det gör. Jag kan ju möta det ibland som präst, hur jag kommer in i ett sorgesammanhang och jag får möta vreden, va? Som också finns i sorgen och som jag menar är en ingrediens av sorgen och den måste också fram. Och ibland kan jag känna att den vrede som då kommer fram för att jag är präst, den får jag ta då, va? Jag vet att det är en del av sorgesituationen. Det viktiga som kyrka och som präst, det är ju att jag inte allt för mycket betonar så att säga mitt budskap kanske som ord då, utan med att jag finns. Mm. Symbolvärdet i att vara präst. Vi hade mycket lättare när vi jobbade ihop, väldigt bra samarbete hade vi på Scandinavian Star då, runt det här med psykologer, psykiater och läkare. Det betyder jättemycket. Ska vi släppa in Björn Lagerbäck? Alltså, man kan ju få intrycket att det finns nästan ett antal patentmetoder. Är det så enkelt? Nej, det finns det inte annat än att om man börjar med den här medmänskligheten, det är den viktiga. Och sen det här med att vara utrustad med stora öron och tålamod. Sen tror jag att alla människor har en andlighet, eftersom vi har dig i soffan här nu också. Det vill säga att när man har drabbats av en katastrof så har man ett behov att diskutera det vi kan kalla andliga frågor. Vi har till och med försökt ordna gemensamma kurser mellan präster och psykologer som heter När inte längre psykologisk eller teologisk kunskap längre räcker till. Och det är viktigt att förstå att vi har våra specialiteter, men det finns det här behovet att se bortom någonting, va? Och det är viktigt att betona det här. Får jag bara säga en sak till när du säger att det här med skuld. Vi ska vara medvetna om att idag är det många, när de kommer i kontakt med de som har överlevt, att de upplever att de känner aggressivitet. Varför överlevde du och min man dog eller min hustru dog? Och de som överlevde kan också känna skuldkänsla över att de fick överleva. Så att det är en blandning mellan sorg, aggressivitet, avund. Men det här är naturliga reaktioner. Det är viktigt att betona. Allt det som nu utspelar sig är naturligt, är icke hotande, utan ska förstås i sitt sammanhang. Ingvar Andersson, jag frågar dig, har du fortfarande kontakt med några av de här människorna som var anhöriga i Scandinavian Star? Kan det skapa sådana nära relationer så att man fortsätter? Fast det här är 5 år sedan nästan, ja. Jag har fått enstaka brev ifrån anhöriga. Annars den kontakt jag har efteråt är med räddningspersonal som jag fortfarande ibland stöter på kontakt eller som fortfarande bearbetar det de såg. De behöver dig fortfarande trots att det är så pass länge sedan? Och ja, det finns de som verkligen behöver det, va? Man talar om det här med tidsperspektivet, 5 år. Förvånar det dig att man kan behöva det så lång tid? Det förvånar mig inte alls, för att jag menar de här personerna som du kommer i kontakt med, de hanterar sin situation, men vi kommer i svackor, vi har behov och jag tycker att egentligen blir livet förändrat. Vi kan ju aldrig förneka den katastrof, den sorg vi har drabbats av, men vi kan lära oss hantera det. Och emellanåt hamnar vi i en situation där vi har ett behov av att prata av oss och så renar vi oss från sorgen, bearbetar och växer och går vidare. Och det här kommer att vara en ständig dialog. Och vi talar om det första året, det här, nu kommer sorg under första året, det kommer en jul, det kommer en nyår, det kommer första födelsedagen när våra anförvanter inte är närvarande. Så det här är en process som egentligen aldrig tar slut, men den blir mildare och mildare i förhållande till den djupa sorg och förtvivlan man befinner sig i för närvarande. Anna-Greta Johansson från polisen, har du hört prästen och psykologen komma med en lång rad olika råd hur vi andra ska vara? Är det någonting du tar till dig som du tycker känns, det där var bra?
Ja, jag tror att det är oerhört viktigt att just det här att vi är medmänniskor, att vi är människor som nu har vågar att sörja, har rätt att sörja, har rätt att visa att vi är ledsna, att vi kan gråta på arbetsplatsen. Och det har jag faktiskt upplevt idag att det gör vi. Men framförallt så tycker jag att det är viktigt att vi i första hand nu ägnar vår tanke och vår omsorg också åt de anhöriga. För det är faktiskt de som har det allra svårast just nu. Va? Och jag måste säga också då att det här är många kvinnor framförallt som har omkommit, som är våra medlemmar. Som är både unga och gamla. Det är makar hemma, de här är hustrur, de är mammor, de är mormor och de är farmor. Och det är också viktigt, vi måste ta till oss även den biten. Och det är viktigt att vi som finns kvar på arbetsplatsen också tänker på de här bitarna. Sen så är det klart att mitt i allt det här så uppstår en sorts förtvivlan över det man hör talas om under dagen här nu, om alla de här bristerna. När man hör då att, som jag lyssnade på radio när vi åkte hit, att två hade varit ombord på den här färjan igår kväll, inspekterat och konstaterat och sagt att man var inte övertygad om att man skulle klara den här resan till Sverige. Och ändå så tillåts man åka. Och framförallt, varför informeras inte passagerarna om den här situationen? Att jag skulle ha en valfrihet. Och jag tror att det är oerhört viktigt här för alla anhöriga. Att man nu ser till att någon måste faktiskt ta ett ansvar för det här. Det kan inte vara så att man kan sitta och gång efter annan säga att vi ska utreda, vi ska titta på. Vi kanske inte har lyssnat nog till fackliga företrädare som jag tror att ministern sa här. Ja, det var Sjöfolksförbundets ordförande som sa här tidigare. Och det, man måste ju faktiskt ta till sig när man får höra sådana här saker. Va? Jag måste säga att jag blir oerhört frustrerad av att höra över det här. Man sitter och försöker bortförklara alla de här sakerna. Tycker du låter som du är förbannad? Ja, jag är det. För att någon måste faktiskt ta ansvar för det här. Jag tycker att det är oerhört viktigt för alla som är drabbade nu. Att man känner att någon har ansvar. Och alla de här stora katastroferna, så har aldrig någon tagit ett ansvar för dem. Och det tycker jag är fel. Sen Åke, du är en sån här makthavare som brukar hålla masken. Håller du med här? Ja, det är... jag vill gärna poängtera att det här är ju just en mänsklig situation. Alltså den här katastrofen har en sån dimension, så det som jag sa förut, man kan inte ta den till sig annat än gradvis, så att säga. Och att man naturligtvis blir både ledsen och förbannad, det är uppenbarligen naturligt att man blir det. Kan stora starka poliser gråta också? Ja, jag har träffat många som gjort det idag. Självklart. Men det är bra det, har jag förstått då, att de kan det, att man lättar på ventilerna. Ja, men det är oerhört viktigt att man får göra det och att man gör det, det är en gemenskap. Men får jag bara lyfta fram en grupp som vi kanske riskerar att förlora i uppmärksamhet, och det är barnen. Barnen till alla nu drabbade. Det är lätt hänt att vi fokuserar på de vuxna, för de kan verbalisera sina upplevelser, tala om det, och barnen leker och finns där och vi ser dem inte. Utan alla som har anförvanter som nu har drabbats av den här sorgen där det finns barn, uppmärksamma barnen och se till att barnen får möjlighet att på olika sätt uttrycka sina känslor. Och där är det viktigt att det finns ett välfungerande socialt nätverk, att det finns en trygghet, det finns en kontinuitet, och att man i det här läget måste kanske vara tidigt uppmärksamma på att koppla in specialister i det här sammanhanget. Barnen behöver professionell hjälp. Ja, alltså. Barnen behöver det, och vi har en tendens i alla katastrofer bara tala om vuxnas reaktioner. Men snälla, glöm inte barnen i det här sammanhanget. För barnen är en stor tragedi och de har svårt att verbalisera eller tala om sina känslor. Så barnen är fokus också i det här sammanhanget. I samband med Scandinavian Star-olyckan som vi då har talat en del om, så talades det också om att Norge i det fallet låg väldigt långt framme. Mm. Är det så att vi är dåliga på att hantera det här? Vi har inte den kunskapen, erfarenheten och beredskapen. Vi har grannländer som Norge som är skickligare helt enkelt. Norge tvingades ju av historiska skäl att på ett tidigt stadium, redan 45 när det kom hem människor från koncentrationslägen, att bygga upp det här. Och de är mer framåt än vad vi är för närvarande, men vi kommer också.
i det här sammanhanget, för att säga det, även om ni inte tycker om det, så vill jag för dem som behöver, vi har ett nätverk av psykologer från Skandias sida, och vi har beslutat att idag att öppna upp det här nätverket av psykologer även för dem som inte har en Skandia-försäkring. Och jag tillåter mig att säga det. Varför skulle vi inte tycka om det för? Nej, det kanske upplevde som ett reklaminslag. Ja, men det är viktigt i det här sammanhanget att alla resurser ställs till förfogande, oavsett om man har premier eller inte premier. För det här är en medmänsklig katastrof på nationell nivå, och där behövs alla goda krafter och all medmänsklighet. Ja, avbryter vi den reklamkuppen där då? Ja, men jag fick bara säga det. Ja, tack snäll. Jag tänkte bara på det här med barnen. Så tror jag att barnen har ju mycket av de här känslorna rätt så naturligt i sig. Och ofta är det så att vi tar bort dem, tycker jag, istället för att se hur löser barnen det. Och att fundera tillsammans med barnen istället för att ge våra ibland lite förnuftsmässiga förklaringar. Att se hur reagerar barnet, hur känner det. Och jag kan få hjälp att få ut mina känslor genom barnen ofta. Det tycker jag man kan se ofta när det har hänt saker och ting där barn är engagerade. Att de är läromästare ibland faktiskt i de här sakerna. Vi talade om ilska förut. Anna-Greta var ganska tydligt arg på förbannad när det gäller skulden. Hur det här kunde inträffa överhuvudtaget. Är det bra att bli förbannad istället för att bli ledsen? Eller är det ett sätt att komma undan sorgen? Jag tror att man ska få uttrycka sina känslor. I ilskan ligger ju också sorg. Och jag menar att vi vet, får vi inte uttrycka vår ilska och inte vår sorg, så kapslar vi in det och får somatiska bekymmer istället. Får huvudvärk, ont i magen och så vidare. Det här är en blandning, det sköljer över oss. Visst är vi förbajade på att det kunde ha hänt igen. Vi har Polen-tragedin, varför ska det hända? Och den ilskan måste vi ju få ta fram. Likadant sorgen, så vi kommer pendla här. Och det kommer vara turbulens, men fortfarande, det är naturliga reaktioner. Det vill jag betona, genomgående. Alla de här krisreaktionerna är naturliga och medmänskliga. Och fortfarande är det så att de bästa insatserna, det gör våra anförvanter, släktingar och det sociala nätverket. Vi har, tids nog kommer de professionella in i det här krisbearbetningen. Tack, det där får bli slutorden från det här programmet, därför att nu är tiden ute och det är dags för... Nu är det dags för nyheterna.